Jag är sverigedemokrat. Jag är intresserad av fotboll. Degerfors IF står mig väldigt nära hjärtat och jag vill att de ska lyckas ta sin första SM-guld. I kyrkan har vi sjungit samma psalmer i flera hundra år. Och jag vill att mina barn ska fortsätta sjunga just samma psalm som förföräldrar sjöng på 1600-talet. Och jag vill att skolavslutningen ska ske i kyrkan. Jag heter Asko Leppänen och jag kandiderar i kyrkovalet. Den 19 september röstar vi för en traditionsenlig framtid för svenska kyrkan. En kyrka för Sverige.